Flär-TV. Vad heter du? Oj! Merda stupido. Det är faktiskt Flärs kamera. Jag ska göra sån här Flär-TV. Jag ska ha den här nu. Oj. Jag har fått äran att ha den här till imorgon. Alltså, cool. Vad har du att säga om dagen? Cool. Den här är viktigast av allt. Cool. Woo! Frida super. Viktigast av allt. Woo! Cool. Nej, pärondryck med sidig karaktär. Ja. Ja. Eller fyra eller? Det här är viktigast av allt. Vad har du att säga om Flär-TV? Den här har vi ju kämpen också. Det till dig. Vad får twerk? Frida ville visa sina håriga tår. Ja, du menar så här? Ja. Nej. Borsta tänderna nu. Ja. Ska du gå och lägga dig? Nej. Varför borstar du tänderna nu då? Fräschar upp mig lite. Vad ska du göra? Vad? Det vill jag inte svara på. Alltså, varför dissar du mig innan? Varför dissar du mig innan? Fan, du bara står och snackar. Det var inte mitt fel. För jävla långt samtal. Hej. Varför dissar du mig innan? Hallå, vad dissar du mig innan? Hallå, fare questa forte, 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 fortis! Facciamo una bella gara e bambini sono furiosi! Motociclista sempre così, una rider che fai sempre una gara, perfetto! Man kan inte vara bäst på allt, Sandra. Vad dissar du mig innan? Hej, polis, ja. Varför dissar du mig innan? Ja. Men det är bra. Här har vi en annan kändis. Du är med i Flär-TV, hur känns det? Vad är det? Jag tar inte med mig där för helvete. Säg bara att det känns bra. Jag tar inte med mig där för helvete. Det känns jättebra. Varför dissar du mig innan? Hallå? Varför dissar du mig innan? Nej, jag jobbar inte så. Nej. Nu har vi hookat upp med Jihang här. Har du tagit bilder på mig? Nej. Nähä. Ska vi se SP. Det är sämre än mig. Nej, det var faktiskt bättre. Min syster är faktiskt gymnastiktränare. Min syster är faktiskt gymnastiktränare. Men vi har ju vårt förslag, vi ska köra bakhjulstävling. Min syster är faktiskt gymnastiktränare. What the fuck? Dab. Nu får du lyssna på mig. Vad gör du? Filma inte. Vem är det här? Va? Måste ha något att dricka alltså. Vad dissar du mig innan? Nu gör jag den reala ute. Ja, jag vet. Oj, oj, oj. Gud. Alltså, cool. You crazy bitch. Flär-TV.